Gustafsson denna gången. Ja, det blir det. Med den här lyftningen, Vajtjakovic tappar den. Och här är öppet mål! Och det är 1-0 för Mjällby. Det är Arvid Brorsson som är målskytt för andra matchen i rad. Distinkt avslut, mycket bra. Och så frisparken här. Som lurade mig, lurade dig lite grann och lurade många. Och inte minst Marco Johansson. Darijan Bojanic mål 1-1. Ja, mycket bra slagen frispark naturligtvis, men... Men det där var kanske sista möjligheten. Oh, kanske inte ändå. Här är det öppet och där är det mål! Ja, men vilken avslutning på det här! Abdoumagashi är det som får den bollen framdimpande framför sig. Det är ju över egentligen. Ja, han håller den här bollen i spel. Janosevic! Vad håller du på med, målvakten? Vad gör Janosevic i den här situationen? Matthews gör just det där som du pratade om, Jens. Pressar väldigt, väldigt högt. Ja, det är en... Det är fatten där innan den går ut över linjen. Tillbaka till Elias Andersson. Oj, oj, här har vi Lukas Jonsson i mål för Malmö. Vad är det som händer? Malmö kvitterar efter en jättebjudning från Sirius i den 51:a minuten. Henriksson hittar igenom med den passningen också. Här kommer Max Svensson mot Fällman. Skjuter. Ett bra skott som Ostedt kastar i mål. Han tappar in den. Max Svensson avslutar efter 21 minuters spel. Ett skott som är bra men som går rakt på David Ostedt. Som är tydlig med att... Allsvenska matcher både med Mjällby och Falkenberg. Oj, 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 oj. Titta vad som händer. Hedlund sätter 1-0. Efter att Alexander Lundin inte får undan den bollen ordentligt så är det 1-0 för Utsikten. Det går ut till Mårtensson som provar med ett inspel som är, vadå, är det mål? Det är mål. Marco Johansson tappar bollen och den assisterande domaren signalerar för att bollen är över linjen och Johan Mårtensson gör 1-0 till hemmalaget Örebro. Gör det där bra. Gudmundsson skjuter och den bollen går in. Det är kvitterat på Tele2 Arena. Tommy Vaiho tappar in den bollen och Gabriel Gudmundsson utjämnar. Hoppsan, oj, oj, oj. Och här kommer väl 1-0. Där har vi 1-0 för Djurgården. Mohamed. Hoppsan, oj. Kan släppa den på ett tillslag in mot Tamimi. Tamimi tillbaka till Baltanero som favoriserar vänsterfoten. Vänder över till högerfoten. Och så tappar Oskar Lindér in den här bollen. Det är kvitterat på NP3 Arena. Oskar Lindér har ju den där i skopan. Son Adam Eriksson. Eriksson är på rätt sida, kort linje. Åh, det är ett mål, det är Adam Eriksson. Och det är en målvaktstavla. Han har gjort så många bra ingripande i matchen, Gianluca Curci. Det här är inget av dem. Jättelöpning, häl på egen hand. Mot sin vänster fot. Och den går i mål! Det är en målvaktstavla och det är 3-0. Och det är Simon Helg som verkligen förtjänar det där målet dessutom. Från Kolkett och så kommer spelvändningen. Spelvändningen kommer, men... Och vad gör Keita? Vad gör Ali Keita? Även vad gör Östersunds målvakten i den 68? Redo för ett inhopp samtidigt som Gais gör 2-1. Och det är... Ett jättemisstag av Robin Malmqvist. Hussein alldeles öppet på kanten. Omarsson tar emot istället. Det var inte så dumt. Omarsson skjuter! I mål! Det är en tavla av Oskar Jansson. Och när de flesta trodde på passning från...
Nargis. Jallow. In i omklädd. Jaha då! Vilken tabbe! Bojanic. Och där är Malcolm Nilsson och tappar han in den. Ja, det är mål. Det är mål. Nilsson kan inte hålla den på rätt sida. Och skadar han så här också. Ja, det gör han. Och istället ut till snabbig Banenike som kommer in mot Adam Johansson. Kennedy med läget då. Ja, det går i mål! Vad gör Alvbåge? Det är en mega miss av John Alvbåge. Vi pratade tidigare om att det... La in bollen. Vi kan inte gärna ge beröm till Antonsson för det. Men Johan Dahlin gör ju nästan allt rätt. Men här blir det fel. För att när han ska nicka undan, vilket är enda möjligheten, så tar den på Ahmed Hodzic. Och då kan inte en... Så snick går inte fram. Och sätter Per Frick kvar. Minst tre minuter kvar kan vi konstatera nu då när den där passningen blir för svår för Nilsson och målet är öppet. Målet är öppet. Och det går i mål. Ja, det fanns en liten vinkel att titta rätt. Och då gör Per Frick det. Oliver Berg är fin, men jag vill ändå se honom lite högre upp. Johansson skjuter och Eskelinen är på den, men den går i mål. Piotr Johansson gör mål. Och det kommer ett mål i den 91:a minuten. För Djurgården som leder med 2-1. Örebro stod... Lundevall. Ishizaki från distans. Och han tappar den bollen i mål. Stefan Ishizaki gör 2-1 för Elfsborg. Vilken drömstart på den andra halvleken. Naziru Mohamed. Adam Andersson. Ja, ganska bra träff. Men vad gör Mitov Nilsson? Nej, men vad gör Mitov Nilsson? Han gör ju nästan ingenting för bollen går i mål. Ja, det var ett märkligt mål. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy.